Hi, jag heter Ann-Maria och jag går på Sannes menighet. Och jag vill att vi ska snacka lite om principen av Guds lov. Som dere vet, vi har 10 bud som vi brukar vardagsliv. Tänk folkens, vis det kunde inte ha varit en lov. För exempel trafikloven. Det kunde ha varit mycket mer olika som i Afrika. Vi har inte så mycket trafikloven. Vi har det, men de bryter det. De har mycket olika på grund av de har inte lov som är, de är inte stränga på loven. Men här vi här digger vi har lov om trafiken och forskjellig lov som staten har gitt oss, eller myndigheten har gitt oss. Vi kan inte dräpa, och Bibeln säger också att du ska inte dräpa. Det har sammanhängande. Jag ber att folk må tänka genom loven från Gud, för den är på en måte spegel som vi brukar på kvällsdagslivet våres. Jag ber igen att välkommen och forskar du själv hur loven funkar på kvar enkelt personer. Lycka till.